lokala partiet för dig som bor i Torsvik och Härsarud. Vi vill göra Lidingö som tre vackrare genom att täcka över Torsviksdiket och skapa ett grönt handelsstråk mellan Torsvik och centrum. Dessutom måste vi också ta tag i bullerproblemen. Såklart vill vi också göra det lättare att parkera och se till att det finns fler laddplatser. Har du några idéer för hur vi kan utveckla Torsvik och Härsarud? Hör gärna av dig till oss.